4171 eller 5235, glasstruten, har formen av en kon och ett halvklot. Pinglassen, det här, ja, har formen av ett rätt block. Vilken glass har störst volym? Ska räkna. Så om vi räknar först den här halvkloten då, så har vi volym av klot. Det här är volym av kloten, halvklot. Så har vi 4 multiplicerat med p multiplicerat r upphöjt till 2, 3. Dividera med 3. Och vi skulle dividera allt den där med 2. Så, det är den som vi behöver göra. Okej, då har vi, så om vi dividerar 4 med 2, då har vi redan 2π. Multiplicerar redan upphöjt till 3. Dividera med 3. Hoppas att ni ser det. 4 dividera med 2, så har vi redan 2. Det räcker redan. Så har vi, diameter är 6 och radien är 3, så har vi 2 multiplicerar med pi, multiplicerar med 3 upphöjt till 3, dividerar med 3. Så den här är 27 dividerar med 3 är 9. Så har vi 18 pi kubik centimeter. Så. Och det är ungefär 18 pi, 56,5 kubikcentimeter. Och volymen av kon, här är klot kanske kan vi skriva där, och kon. Så har vi stort B multiplicerar med H. Så har vi, om vi tar bort 3 där då, här, 3. Då är det här 9. Här, 12 minus 3 är 9, så det här är 9 centimeter. Så har vi radien upphöjt till 2, multiplicerar med pi, multiplicerar med H, alltså dividerar med 3. Jag glömde det, förlåt. Då har vi radien är 3. Upphöjt till 2. Varför är det 3? Därför att det bara en radien där. Inte diameter. Multiplicerar med pi. Multiplicerar med höjden är det 9 den här gången. Dividerar med 3. Så har vi 27 pi. Kubikcentimeter. Så har vi 27, inte 2, 27 pi. Så har vi 84,8. Oj, det hände. 84,8 kubikcentimeter. Ungefär där. Så för alla den här nu då, den första, volym på den är 56,5 kubikcentimeter. Adderar med 84,8 kubikcentimeter. Så får vi plus 56,5. 141,3 kubikcentimeter. Men för den här andra rätt block, så vi rätt block är lika med A gånger B gånger H. Så har vi 4 multiplicerar med 8 multiplicerar med 5 multiplicerar med 8. Så har vi 20 gånger 8, 160 kubikcentimeter. Här är kubikcentimeter också. 20 gånger 8, 160. Så svaret är pinglassen. Glassen har störst volym.